Vad är det ert bidrag handlar om? Jo, det handlar om att göra Göteborg mer miljövänligt och hållbart för framtiden. Okej, vad spännande. Har ni jobbat länge med det nu eller? Ja, kan vi säga. Kanske 6 veckor. Mm. Något sånt. Vad går du ut på? Hur har ni lagt upp hela tänket? Ja, alltså tanken är ju, vi har ju 2 klasser som har arbetat med separata projekt då, som vi har satt ihop. Till exempel vår klass fokuserar mycket på vårt projekt var alltså om bostäder. Mycket bättre sätt att bygga mot bostäder och sånt där. Medan, jag vet inte vad det var ni gjorde i er klass. Men... Vi fokuserar mest på transporter. Ja, vi har byggt en väldigt stor byggnad då som ska befinna sig i centrala Göteborg. Och vi har tänkt att allting ska tätbyggas. Så att vi har i princip allting i en och samma byggnad. Vi har bostäder och vi har mataffärer och vi har gym och lite allt möjligt i en och samma byggnad. Så man slipper att åka överallt. Det är jätteviktiga grejer för Göteborg, bägge sakerna. Både bostäder och transporter. De ska vara miljövänliga antar jag. Ja, det var det viktigaste med det. Det här med bostäder var jag väldigt nyfiken på. Jag tycker det låter så spännande. Alltså tanken var, från första början var att det skulle vara studentlägenheter. På Älvstranden ska byggas ett nytt campus. Där alltså med nya studentlägenheter som är som sagt både miljövänligare och billigare drift. Ja, till exempel här på taket ser vi då att typ har man en bassäng med vatten, samlar upp vatten och så åker ut genom ett rör. De har en turbin, samlar el, har vindkraftverk och sopaneler. Årets sista bidrag kommer ifrån Lindholmens tekniska gymnasium. Där har arbetats inom kategorin arbete för hållbar miljöutveckling, grönare och skönare natur och miljö. Hej! Vi går på Lindholmens tekniska gymnasium på teknikprogrammet årskurs 1. Under terminen har vi arbetat med ett arbete som kallas framtida byggande i samarbete med Universium. Vi kallar vårt tema för miljövänliga transporter och miljövänligt boende i närområdet. Vi ställer oss själva frågorna. Vad kan vi som ungdomar göra för att påverka hur vårt samhälle kommer att se ut om 20 år? Och vilka är det som egentligen bestämmer hur transport och boende kommer att utvecklas? Utifrån de frågorna började vi brainstorma för att komma på smarta idéer som ska lösa lokala problem såsom miljö och transport. Vi besökte bland annat Universium för att få inspiration för vårt projekt. Där fick vi göra olika samarbetsuppgörningar som hade med byggteknik att göra. Vi jobbade i grupper där vi valde varsin idé. Varje grupp utvecklade sin idé och började skissa, göra ritningar i skala och skriva artiklar för att förklara hur våra tekniska lösningar fungerar. När vi skrivit färdigt artikeln och gjort ritningar av våra modeller så började vi bygga på våra modeller som vi sedan ställde ut på Universium. Vi besökte stadsbyggnadskontoret där vi fick en häftig genomgång på hur de planerar att Göteborgs stad ska se ut i framtiden på ett hållbart sätt. Som ni ser så besökte vi även Renova. Renova är Sveriges största återvinningscentral. Renova jobbar med att återvinna sopor och andra material. Vi fick en bra bild av hur Göteborg gör för att återvinna sopor. Slutligen visade vi upp modellerna på Universium. Vi ska nu visa 4 av modellerna som vi har arbetat med. Detta är Hyundai Maglev. Det ska, tanken med det är att man ska köra in bilen i den, så ska den åka mellan till exempel Göteborg och Stockholm. Så sparar man både på miljö och tid. Och det här är Roadpoolien. Det utnyttjar både vind, vatten och sol för att alstra energi. Detta är Stepia. Den omvandlar rörelseenergi till elektriska genier man går på den. Vi har tänkt placera sådana till exempel utanför Nordstan, där det går mycket folk hela tiden. Ja, detta är en cykelbuss. Den är till för sådana som bor längre från städerna, så de kan ta med cyklarna in till staden och cykla där istället för att ta bilen. Avslutningsvis vill jag säga att vi jobbade med projekt om hållbarhet
just för att det är det största problemet vi har i världen just nu. Och just nu är det vi ungdomar som har chansen att förändra framtiden för både oss och för vår framtida generation. Tack för oss! Da har vi kommet frem til det mest spennende, etter at dere har presentert fantastiske nominerte bidrag. Lindholmen Tekniske Gymnasium hadde et fantastisk flott bidrag, spennende. Jeg tror nesten jeg gleder meg til å skulle sykle til jobben når jeg kan få litt hjelp midtveis. Så vi skal følge dere nøye videre. Dere ble nummer to. Dere får da en 15.000 kroner. Så det er bra. Vi skal også lese motiveringen deres. Teknikprogrammet på Lindholmens tekniska gymnasium har genom sitt arbete med projektet Framtida byggande tagit fram en plattform där man konkret kan låta eleverna se sina egna förmågor att kunna ta fram idéer och se möjligheterna att påverka samhällsutvecklingen i en positiv riktning. Klart. Så där är det pengar. Så är det diplom. Och det är blomst. Dere har alle sammen bidratt til fantastiske bidrag som vi mener alle kan lære mye av, og som det kan være forbilder for andre unge og andre skoler for videre arbeid. Så tusen hjertelig takk alle sammen for bidragene. Applaus.